All good things come to an end, säger man ju på engelska. Eh, faktum är att alla de dåliga sakerna kommer också till ett slut som Flash till exempel. Ni vet det här eh, insticksprogrammet, den här lilla saken som vi hade på webben en gång i tiden som gjorde att vi kunde eh, se video i början, att vi kunde bygga avancerade gränssnitt mot användaren, att vi kunde eh, skapa små spel och sådär. Det var ju Flash som gjorde det och de var föregångare och en oerhört stor del av webben en gång i tiden. Eh, och eh, redan för några år sedan så, så sa Adobe att det här tänkte man sluta med. Eh, och nu har man alltså sagt att 2020 så är det definitivt slut. Och kommer man att göra vad man, vad man kan för och, eh, man kommer att sluta uppdatera det naturligtvis men man kommer också göra vad man kan för att se till att de, de gamla installationerna, för det finns ganska många gamla, dåliga, osäkra installationer och flash ute. Att de helt enkelt slutar fungera. Och det här är en resa, så alltså Flash dominerade fullständigt och sen så började den här resan kan man säga runt 2007 när Apple släppte iPhone och inte hade något stöd för Flash. Och det blev ju totalt uppror i hela internetvärlden och, och när sen Apple hårdnackat vägrade även i senare versioner att, att stoppa in Flash-stöd så undrar ju en del om de hade tappat det fullständigt. 2010 i april så skrev Steve Jobs ett brev där han tydligt förklarade varför Flash inte är en bra idé och varför Apple aldrig kommer att göra någon seriös implementering av Flash. Och Då blev man ju tvungen att ställa om och tänka om i resten av världen också faktiskt. Och det är det vi ska prata lite grann om idag. Det är det jag vill att du ska tänka på. Det här med att, att saker och ting förändras och att vi behöver lära om och faktiskt också lära av. 2007 när det här började hända så var vi tvungna att lära om. Då fick alla som jobbade med webbutveckling börja lära sig html 5 istället. Eh, och nu 2020 så måste vi lära av. Nu måste vi inse att Flash finns inte längre. Det är inte, det, det är inte valbart överhuvudtaget. Och, det är, och ta det till en nivå till. Och Jag tror att det här är någonting som vi behöver fundera mer över. Clay Shirky har sagt det så bra i boken Here comes everybody, där han säger att en av de viktigaste mänskliga egenskaperna idag, det är att lära av. Att glömma det som vi en gång i tiden trodde var sant. Och han ger exempel som att vi, en gång i tiden behövde vi lokaltidningen för att hålla koll på politiken inför valet. Vi behövde eh, bibliotek och, och bokhyllor för att kunna komma åt kunskap och vi gick till skivaffären och köpte skivor. Vill du köpa en CD-skiva idag så får du väl åka till Ullared tror jag eller möjligtvis någon bensinstation. Så länge de nu finns kvar, för då har vi ju pratat om att de kanske också försvinner på bensinstationerna. Och det här att, att lära om och lära av det är det som vi behöver träna på. Jag tror att om du tittar tillbaka i historien lite grann här så kan du hitta en massa områden och saker och företeelser som betydde jättemycket för dig och som du kanske nästan gick omkring och trodde var för evigt. Så här, jag menar vad skulle kunna ersätta faxen? Det var ju världens mest briljanta uppfinning. Eller, eller din, din Walkman som du sprang omkring med och spelade kassettband i. Liksom. Du kunde ju kanske inte se var det skulle ta vägen någonstans. Men idag är det borta. Du kan faktiskt med nöd och näppe skicka ett fax idag. Du, du kan med nöd och näppe hitta ett kassettband och spela in ett blandband på. För vi gör det där på andra sätt idag. Vi har fått hitta andra sätt att göra det på. Så din uppgift är att dels fundera tillbaka på saker och ting som du trodde var eviga eller sanna men som sen har visat sig vara föränderliga och idag osanna. Men fundera också framåt. Vilka saker är det som du går omkring idag och tar för givet att, ja men så här är det. Eh, jag säger inte mer än så, utan titta på vad du har runt omkring dig idag, hur din värld ser ut idag och fundera på vilka av de här sakerna skulle jag kanske en dag behöva glömma bort.